Andras nollan för säsongen igår mot HV71, det måste känns riktigt, riktigt bra. Ja, det är klart det gör. Det är alltid när man håller nollan. Men idag, eller igår var det väl, så hade det inte lika mycket med mitt målvaktsspel att göra som vårt spel överlag. Jag tycker vi kör på riktigt bra över hela isen och det var nog den lugnaste matchen för säsongen om man säger så. Jag menar med, efter första perioden hade jag 5 skott, andra 8 skott. Så det är lite mindre än vad det brukar vara. Och hur kommer det sig då att det blir så? Vad är det ni gör riktigt bra mer konkret? Jag tror det är skridskoåkningen som gör väldigt mycket. Att vi går fullt ut på våra motspelare och stressar upp dem ordentligt. Samma sak i försvarszon där vi verkligen sätter press på dem så de inte får en lugn stund och får fram de här farliga lägena. Och det såg vi igår, de hade inga riktigt farliga målchanser, tycker inte jag i alla fall. Och det är tack vare vårt hårda jobb. Och du som målvakt då, du har ju nu fått stå ganska många matcher i rad. Vad är utmaningen att just stå så jättemånga matcher i rad när det kommer match på match på match? Det är väl att försöka hålla fokus i varje match, i varje situation eller egentligen varje skott. Känner jag i alla fall. Och inte tänka så mycket på hur orken är. Men jag känner mig ändå fräsch efter att ha spelat så pass många matcher i följd. Och hur går samarbetet till då, till exempel med målvaktstränare Janne Öhman? Vad är det ni pratar väldigt mycket om så här mellan matcherna? Egentligen bara små detaljer som kommer fram. Kanske vid mål, att om det är något mönster till exempel efter målen så jobbar man mer på de grejerna som behövs. Och egentligen bara vara noggrann vid varje puck. Och nu ser vi en stor mustasch. Den kommer rakas av den 31 oktober. Du är ju vår kapten då för Movember i kampen för mäns hälsa. Är du laddad för det? Ja, absolut. Tyvärr så måste jag raka av det. Men det är de linjer vi har fått och det är så det går till i Movember. Får hoppas på att den växer ut ordentligt. Och om du ska göra en uppmaning då till alla djurgårdare som ser det här. Varför ska man delta i Movember? Nej, men allting handlar ju om just cancer och egentligen även mäns hälsa. Jag har sagt det förut att man pratar ju inte så mycket om mäns hälsa eller i alla fall inte män ihop. Och att odla en mustasch är väl ett bra sätt att försöka få fram det budskapet. Och till sist då, det är match på Globen på lördag. Jag har just fått höra att klacken är utsåld och även aktiv sittplats är i princip slutsåld. Det blir kul med en Globen-match mot Karlskrona. Ja, men det är alltid kul att spela i Globen. Det kommer nog bli jättefint.